Jag skäms så mycket för den här. Det här vill jag höra. För det här hände i våras. Så ja. Ni måste lugna er och om ni fortsätter så här så kommer vi tyvärr, vi slänger ut er härifrån. Jag är lite nervös för den här videon om jag ska veta. Ja men det ska bli kul. Jag tänker att vi har ju liksom delat med oss utav så många utav era hemligheter. Så nu är det liksom, it's time for us. Hej mina finisar, hoppas allt tjena, tjena, super bra med er. För det är med mig i alla fall just idag, eller med Pierre, för vi har ju Pierre med oss här. Vi Hello. Såg Pierre förra veckan också och vi ses den här veckan också. Yeah. Och det är ju för att vi kör en liten comeback på det här med läser era hemligheter och så vidare. För att liksom, ni har saknat det otroligt mycket. Så vi körde förra veckan, körde vi lite mer så här pinsamma historier, hemligheter, ja whatever. Mm. Och det var otroligt stor blandning. Och jag vill tacka så otroligt mycket för alla DMs jag fått nu med nya historier. För det gör ju att vi skulle kunna fortsätta med det här. Så jag försöker liksom ta ut de bästa jag hittar. Men idag är det en video som ni har frågat efter. Det är väldigt väldigt liksom länge. Och det är nämligen så att jag och Pierre ska dela med oss av våra hemligheter som vi har. Så jag har kommit på tre stycken som jag ska dela med mig av. Jag har två. Två stycken hemligheter. Så jag tänker att om vi gör det här igen och snälla säger att ni vill göra det här igen, så kan Pierre få avslöja tre stycken istället. Så slipper jag sitta här med tre stycken. Och vill ni att veta va? Jag är så excited för jag har inte hört Pierres hemligheter. Pierre har inte hört mina hemligheter. Ingen aning. Och det här är lite blandningar. Jag har några ifrån liksom som har hänt väldigt nyligen. Jag har även några som har hänt för väldigt länge sedan. Men jag tycker att vi ska köra igång de här hemligheterna. Ja, mina jag skulle inte säga att de är så nyligen, men det är inte för långt borta heller. Jag tycker att vi ska köra igång. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni direkt med glädjestora familjen. Följ med Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför YouTube-rutan. Kommentera jättegärna helgserier, videos, whatever ni vill se mig göra. Eller Pierre ska vara med i till exempel. Så jag tycker att vi ska köra igång med den här videon och köra igång med våra hemligheter. Woohoo! Jag känner att jag pratar otroligt fort, men det är väl för att jag är lite nervös. Alltså jag ska vara helt ärlig, så är jag nervös över att berätta det här. Är du det? Mm, jag är lite nervös. Ja, men då gör vi så här nu. Nej, men jag skiter där. Nej, okej. Okay. Jag har skrivit upp liksom korta ord för vad alla hemligheter heter. Så jag tänker att vi kan läsa upp dem egentligen. Okej. Okay. Så tänker jag att första hemligheten är min. Mm. Och den heter One Night Stand. Streck, och sen så har jag ett namn. Åh oh, gud. Sen så har vi Pierres hemlighet. 17 år med all inclusive heter den. Det var roligt. Sen har vi Kattis då igen. Skulle rymma hemifrån. Okej. Okay. Det här är en helt sjuk historia. Pierre igen. Vatten blev gin och tonic. Alltså du har lite mer så här alkoholiga hemligheter. Ja, men de är roliga då. Ja. Och sen så har vi igen spyor, står det på sista. Så jag tycker att vi ska köra igång. Men det är ju, första är då min. Och jag ska berätta det här för er. Jag tänker inte dra det här allt för långt liksom. Men det var så här att jag hade nyligen kommit hem. Det här attans, det hände förra året. Så det är ganska nyligen faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Men det var nämligen så att jag kom hem ifrån Mallis. Då jag hade varit där. Så jag hade mitt kompisgäng och vi var, ja men alltså, jag var hemma igen och det var tjejkompisar och så. Då hade vi en ny, eller vad man ska kalla det, en person som hade kommit in ny i gänget, som var en kille då. Okay. Som jag klickade otroligt bra med. Vi var liksom, ja men vi trivdes och vi pratade lite och sånt där. Sen så var det så att han bara, ja men hur tar du dig hem, för bussen hade slutat gå för vi var ute. Och då sa jag så här, jag bara, nej men jag vet inte riktigt. Så han bara, ja men jag betalar taxi så kan du få sova hem hos mig, så kör jag hem dig imorgon. Så jag bara, ja men visst liksom. Och sen så åkte vi hem till han, vi gjorde ingenting. Nej, vi gjorde ingenting så, utan vi var liksom, eftersom vi var kompisgänget, så vi gjorde ingenting så. Men det är ju som ett one night stand. Så grejen var då att det är inte det som är liksom grejen som är det pinsamma, utan det pinsamma hände dagen efter. För att jag hade svårt att sova väl hos han. Vi låg och pratade flera timmar liksom. Och sen så somnar vi. Och det här är ganska liten historia som vi hade alltså som skickades in till oss förra veckan. För grejen var då att jag, alltså det är så stelt. För grejen var att jag vill höra. Jag kunde inte somna ordentligt. Eller jag sov och sen så vaknade jag väldigt tidigt. Jag vaknade aldrig tidigt. Och han hade ju lovat att köra hem mig dagen efter. Så grejen var då att jag bara, nej men jag vill hem. Så jag vaknar. Och då blev jag först så här, vart är jag någonstans? Så jag blev så här helt panikslagen. Och så kollade jag bredvid mig. Och jag blev så här, jag bara, vem är det som ligger bredvid mig? Jag blev helt så här. Ni fattar liksom min oro, så här hjärtklappning typ. Nej men jag blev rädd, jag bara, vem tusan är det jag sover bredvid? Ja. Så jag tar upp min mobil och då ser jag att shoutout till Angelica. Alltså Angelica vet om den här historien. För grejen var att då hade Angelica skrivit, hon skrev så här, god morgon på Snapchat. Så jag bara, men nice liksom, skrev det här nu. Och jag bara, panik, jag bara, jag vet inte vart jag är någonstans. Åh, herregud. Men jag hade ingen aning, för vi ligger liksom i ett rum som var helt mörklagt och allting. Det var fett obehagligt. Vänta lite, vad heter det? Mörklagt. Mörklagt. Ja, okej. Ja, men så grejen var att det var helt svart, jag visste inte vart jag var någonstans. Jag visste inte vart i Uppsala jag var, eller var jag i Stockholm, eller jag visste inte. Ja, men jag hade ju ingen aning. Så grejen var då att jag skrev till henne och hon bara, ja men det är lugnt, jag ser dig på snapkartan. Och hon bara, du är, och sen så sa hon vart jag var någonstans. Och sen jag bara, men nu fan, sen tar jag mig ut härifrån. Så jag bara, okej, så här,
typ peta lite på den här snubben då. Så jag petar lite på honom så här och jag bara, han sover, nice. Så jag går upp ur sängen, tar på mina byxor och allting såhär försiktigt liksom. För jag fick låna en oversized tröja utav han att sova i. Mm-hmm. Dra på mig det här lite snabbt liksom, så här, öppna dörren långsamt. Och då hör jag att det är skitmycket ljud utanför. Så det är jättemycket folk utanför okay. det här rummet. Och då ser jag liksom, för då ser jag ut genom fönstret. Och det är en övervåning, så jag måste gå ner. Och det är ju på nedervåningen det är jättemycket ljud. Okay. Och det här är runt liksom 10-9 på morgonen och det är lördag. Så jag bara shit, jag tänker de sitter ju säkert och käkar lunch eller någonting. Uh-huh. Så jag bara okej, okay, harklar till mig lite så här och bara nu rak i ryggen, ska jag gå hem. Uh-huh. Och sådär. Och nyvaken som jag var, håret var helt kaos. Det såg ut som att jag hade knullrufs, fast vi hade inte gjort någonting. Så det var att jag bara, ja, kommer ner för trappen. Då sitter det 3 stycken tjejer där. Varav en är ju då den här snubbens lilla syster som jag tror. Mm. Med 2 andra kompisar. Och de här känner igen mig. Så de bara, det är Kattis! Och jag bara, åh nej. Alltså du förstår hur jag fick panik. Jag blev så här. Och jag hoppas inte att de här, någon av de 3 sitter och kolla på det här nu, för det var så stelt. För jag visste inte så här, jag bara, så de bara, hej hej. Jag bara, hej hej. Tjena. Alltså jag blev så stelt, för jag var liksom så ställd. Mitt hår var kaos och jag bara, nej. De bara, var ska du någonstans? Jag bara, jag ska hem. Mm. Typ så här, var ska jag annars någonstans? Så jag går ut så här. Då hittar jag inte mina skor, för då hade någon städat undan dem. Så hon bara, letar efter dina skor. Kommer typ så här, den här snubbens farsa. Okay. Och jag bara, ja men här är de. Så plockar de fram dem ur en låda. Jag bara, tack så jättemycket. Och så sätter jag typ upp den dörren och så sprang jag ut. Så fick jag inte upp den här grinden. Nej. Och jag visste ju fortfarande inte vart jag var. Så jag ringer Angelica och frågar, vart är jag någonstans? För jag, jag visste inte vad jag gjorde. Men hur kunde du inte veta vart du var när du liksom stod vid grinden? Ja, men jag stod vid grinden, men jag var ute i något bostadsområde som jag inte har någon aning om vart jag är någonstans. Angelica hade koll på mig, så hon bara, men jag är på väg. Så hon bara, men gå till vänster. Så jag tog upp den här kartan typ. Så jag visste ju, jag bara okej, okay, ja men jag vet vilket område jag är, men jag har aldrig varit i det tidigare. Och jag var i Uppsala då, så jag går längs en väg. Då kommer Angelica med hennes kille i deras bil och plockar upp mig längs vägen. Och de två sitter och bara asgarvar åt mig. För jag bara satt där, jag bara, vad har precis hänt? Alltså jag var såhär, det var så sjukt. Och efter det, så när mamma frågar så här, ah, men vem ska komma över? Eller vem ska du träffa på stan? Då brukar jag säga Angelica. Hon bara, ah, hon som plockar upp dig. För mamma vet ju om det här. Okay. Och det var så jag bara, ah, gud. Nej, men det är så stelt. Nej, jo. Men det här är min första lilla. Ja, det var lite sådär. Man bara, ja, men bara ja, men grejen, jag och den här snubben. För snubben skrev till mig senare och sa, han bara, men jag skulle köra hem dig. Jag bara, nej, men jag vaknade så tidigt och jag var så pigg. Men jag blev ju så ställd över att vakna upp där. Och jag och han har ju kontakt idag. Alltså vi är liksom vänner. Okay. Och det var ju liksom så, han skrattade ju bara åt det. För det var liksom, men för mig just i stunden, det var så hemskt. Jag bara, vem är du liksom? Ja, men verkligen. Nej, okej. Okay. Pierre. Herregud. It's your time. Okej. Okay. Okej, okay, men all right. Mm. Min, detta hände då, ja nu tror jag att detta är ett tag sedan. Det är typ 4 år sedan. Ja. Och då var det jag och några polare. Som åkte utomlands. Mm-hmm. Vi åkte till Mallorca. Och så var vi på ett fint hotell och det var nice. Och vi hade så här all inclusive. Vi var typ 5 stycken. Och så plus en killes tjej också då. Ja, hade det jättekul där och sådär. Och vi var liksom... orkade. unga och vi var sköna. Och vi ville festa och det var kul. Grejen var det här. Att vi visste inte om att det här hotellet var ett lugnt hotell så att säga. Vi visste inte om att det här var, det skulle vara lugnt, det var familjehotell och sådär. Utan vi tänkte att vi har all inclusive, vi ska gå till baren och vi ska röja, vi ska ha kul nu. Så, första dagen vi kommer dit. Vi har checkat in allting, allt är färdigt, packat allting än. Vi går ner i baren, sätter oss och vi börjar. Ja, vi ska ha det där att dricka och vi ska ha det där och vi kör dricklekar. Och kvällen går jättebra och vi har jättekul. Till slut då, så du vet, man kan ha lite för kul ibland. Så jag ser 2 av mina vänner, de blir väldigt fulla. Väldigt, väldigt, väldigt fulla. De andra hade gått och lagt sig för klockan nu. Nu är hon typ 2-3 på natten. Och jag ska väl säga att jag var inte jättenykter själv, men jag var okej fortfarande. Jag kunde fortfarande kontrollera mig själv. Kan vi bara tillägga, hur gammal var du här, Pierre? Ja, men jag var 17. Ah, jag kom till det, jag var 17 år. Så det var ett tag sedan. Ja, i alla fall. Så det går till den här gränsen till att vi är de enda som är vakna på hotellet. Bartenden är trött på oss. För att vi är de enda som han står och bara serverar till. För han måste det, för vi har inclusive. Så ja.
Då till slut kommer hon som liksom är chefen på hotellet och liksom driver och tar hand om hotellet. Till och med hon kommer ut. Va? Men jag tror att det var säkert några som hade varnat innan, men strunt i det. Hon kommer ut och säger till oss liksom att du, nu måste ni lugna ner er och peka på mig att du, kom hit, jag vill, kom in på mitt kontor, jag vill prata med dig. Och jag, lite lullig sådär, jag bara, ja men det är inga problem, okej, okay, du följer med henne in. And then I have to talk English, very nice, little drunk, very good. Så nej. Jag har ju sånt här band också som säger att jag är 18, men jag var ju bara 17 egentligen. Men de andra då? De var myndiga? De var myndiga, förutom en, men han drack inte. Ja, men de var myndiga allihopa. Så vi, jag går in där och hon sätter sig och listen. Jag kanske, ja, men du vill ta på engelska. Nej, så hon säger åt honom så att du, jag ser på dig att du är en redig pojk. Du är normal och jag kan sitta och prata med dig. Normal! Ja, liksom att, ja, men dig, du är den som har koll lite så glada. Alltså du, nu måste jag säga åt dig och er att ni måste lugna er. Och om ni fortsätter så här så kommer vi tyvärr, vi slänger ut er härifrån. Och sådär. Och när jag hörde det där att vi blir utslängda, det var då jag bara okej. Okay. Jag bara no problem, I'm very sober. Du vet, jag är jättenykter. Ja, okej, okay, så jag sitter där 17 år, egentligen inte är 18, egentligen får inte dricka där. Så jag bara okej, okay, no problem. I go tell my friends it's okay. Sådär. Du vet, och hon bara okej, okay, bra, du fixar det. Jag bara okej, okay, går ut och säger åt dem att du hörni, nu är det dags att vi stänger igen fabriken. Vi klockar ut och går upp och lägger oss. Ja, okej, okay, då säger de. Och jag berättade för dem när vi kom upp att du så här är läget, du vet. Och de bara, okej, okay, ja, tur att du kunde ta hand om dig, Pierre. Jag bara, pappan där liksom. Ja, och så slutade jag upp med han som var yngst också, det är det jag tycker om. Ja, som var yngst också, ja. Och så slutade jag upp med, vi tog med några drinkar upp. Och så var det tack för oss. Och så fick vi stanna kvar på hotellet. Men de var inte så glada på oss efteråt. Det var de inte. Men det hände mig i alla fall. Så där. Ja, men jag tänker liksom så här, hur kunde du få tag på bandet, tänker jag först. Ja, men det är ju för att när vi kom dit så i receptionen så övertygade vi dem i stort sett, lurade dem bara. Nej, men jag är 18 och jag får dricka och sånt där. Så vi bara, ja. Yeah. Så ja. Ja, tack nästa, för mig. Om jag ska ta nästa hemlighet då, så är min. Yes. Den är lite jag drar en kortfattad för jag orkar inte dra den alldeles för lång. Ja. Det var så att när jag var liten så hade jag och min bästa tjejkompis, vi skulle rymma hemifrån. Mm-hmm. Mm. Och vi hade en plan för det här, kommer jag ihåg. Så vi hade ritat upp en karta så här, där jag bor och sen hennes hus och så här. Så hade vi ritat så här, ni vet, som en skattkarta. Alltså, jag kommer ihåg, jag vill hitta den här bilden. För vi hade ritat så här, hennes hus. Och sen så hade vi ritat hur man går ifrån hennes hus här. Och sen hade vi i skogen, i närheten där jag bor, så finns det en skog. Så då hade vi ritat ett rött kryss, du vet, såhär. Okej. Okay. I skogen, såhär, för att vi skulle gå den här vägen för att ta oss dit. Det var inte en svår väg, liksom. Men vi hade ritat den här kartan då, så vi skulle rymma hemifrån. Så vi bestämde att klockan 1 på natten så skulle hon gå hemifrån, säg då. Så skulle hon möta upp mig, så skulle jag hoppa ut genom mitt fönster för att komma till henne då. Okej. Okay. Så skulle vi gå tillsammans ner till den här skogen och så skulle vi rymma dit då, så vi skulle inte bo hemma. Skattkort. Ja, men det var verkligen såhär. Men det här är liksom, det är liksom lite roligt så. Men parentesen i det här, det var ju, vi hade redan förberett för att vi skulle kunna bo där ute. Så hon hade tagit här, typ något underlag från sina päron och jag hade, jag vet inte vad, vi hade tagit ut typ, en konservburk med ravioli, typ så en konservburk. Oh, så hade vi grävt ner det ute i skogen på ett visst ställe där vi skulle bo. Och grejen var att, det här var ju att, jag kom på det här hemligheten, för jag kom på så här, den här idén, för det var många som kommenterade, kan ni göra en, där ni berättar era hemligheter? Så tänkte jag så här, undrar om det här stället finns kvar? Så jag, nu när jag var ute med Wolfie för typ en vecka sedan tror jag, då gick jag till det här stället och vi hade ju grävt ner sakerna liksom, gömt under mossa såhär. Alltså, och det här är ju många år sedan, alltså vi kanske var runt 11 år tror jag. Oj, oh yeah. Så grejen var ju att, det, shit, 9 år sedan, det är helt sjukt. Men, ålderskris! Ja, direkt. Nej, så jag gick till den här platsen och då tänkte att det måste ju vara här bakom, så jag testade så här. Och ta en pinne och typ stoppa ner under mossan. För vi la liksom, ni vet, man kan plocka ifrån stenar. Så lyfter vi en liksom hel mossbit över. Ja, visst. Och så lyfter jag på det. Då ligger det där liggunderlaget och den här ravioliburken. Alltså, ravioliburken är liksom inte den här
Det är ju inte plast, alltså pappret kvar ifrån ravioli, alltså pappret, mm. utan det är bara en, liksom en silvrig ravioliburk nu som ligger där. Så jag bara, nej men gud, jag bara, vad ska jag göra? Nej men gud. Nej, jag visste inte såhär, jag tänkte, ska jag gå dit och plocka bort det? För jag tänker, jag vill inte nerskräpning liksom, men det är väl min extra plan ifall jag ska rymma till skogen. Så vet du om att du har en plan där. Det är klart och redo på dig. Alltså det är inte så här att jag ska fly upp till Norrland eller liksom ut i en skog, utan nej, det är en liten dunge jag ska bo i. Ja, exakt. Så försvinner jag nu, då vet ni att jag är en dunge. Vet du vart vi hittar dig någonstans? Ut i skogen. Alltså jag var... Sjukt. Alltså, jag undrar om hon kommer ihåg det här, för det är ganska sjukt. Ja, jag vill hitta den här skattkartan. Jag vill hitta den. Den vill jag se. Ja, men jag vill jag ska se. Följa den. Okej, Pierre. Okej. Ja, vad var min andra? Det var med gin and tonic. Vatten var gin och tonic. Så, för att göra det lite lättare då. För er som inte vet, det finns en drink som heter gin and tonic som ser ut som vatten. Jag vill bara så att ni hänger med. Vatten i skolan, vi kan inte så Pierre, ja! Ja, exakt. Så det ser ut som vatten i stort sett. Så, ja, bra. Då kör vi. Det här är så sjukt. Jag tycker det är jättekul. Så, detta är... Nu var vi utomlands, jag... två vänner till och de hade med sina tjejer. Så det var typ samma gäng som sista? Ja, det var två utav dem. Och den ena, båda två hade skaffat tjej och sådär då. Singer, wee! Ja då! Så, vi är nere i baren, för detta var lite mer så här. Ja, men ni hade lärt er utav förra. Precis, precis. Vi hade lärt oss. Vi kunde föra skitsamma. Så, den ena utav dem, killen, han hade festat så hårt dagen innan så hans tjej, hon var så sur på honom. Hon var så arg och hon sa åt honom, jag kommer ihåg detta, hon skrek på honom att om du dricker mer, gör du någonting mer, då går jag. Då säger jag hej då och så åker jag hem. Och han bara, okej. Ja, det är klart man lider, det är klart. Exakt, men jag som är the little devil. Och du som var singel liksom. Ja, så jag bara, men du, vet du vad vi gör istället? Vi går ner till baren och så beställer vi in en tonic. Och så säger vi till henne ifall hon frågar, det är bara vatten, för det ser ju ut som vatten. För vi vill ju ha lite kul. Det är ju kul. Vatten med is ju. Ja, ja men typ. Precis, så... vi tar våra solstolar så där, ligger och solar. Medan de ligger där så jag bara, men vi går upp istället då. Så de frågar, vad ska ni då? Vi ska gå och ta lite vatten bara, vi är lite törstiga. Vi går upp istället, ger en tonic, två stycken, en maskin. Går ner igen, sätter oss. Åh vad gott det är med vatten, säger vi båda två så här. Ligger med våra drinkar och bara steker. Mm, ja okej då. Och så går vi ju fram och tillbaka så några gånger. Och för varje gång vi kommer ner så är det ju lalala. Åh vad livet är bra och vad glada vi var och allt det där. Och de märkte ju på gång hur det liksom gick från att vi var liksom, ja men allt är okej till att, ja men det är jättebra. Sådär. Till slut då så fattade ju hon att, nej men nu är det någonting där som inte stämmer. Så hon bara, sista gången vi kom ner, hon bara, du, får jag ge mig din drink här. Jag är lite törstig, får jag lite vatten? Och då visste jag ju om att, åh nej. Nu är det kört, nu är det kört. Så hon tar ju hans vatten. Luktar på den och hon bara, det är ju en tonic du vet såhär. Och liksom vi bara, och jag sitter, han får ju panik och sitter där och bara, nej vad har jag gjort du vet. Och jag sitter där bredvid och jag bara, jadå såhär, jag bara, det är gott med vatten. Jättekul. Och hon blev sån, och hon bara, ah, okej, så såg hon det roliga i det, så skrattade hon ändå liksom sådär. Och, men han fick ju inte dricka mer kan jag säga, han var färdig där. Men det var min historia i stort sett. Och det var så kul bara hur vi liksom lyckades lura dem att, nej men vi dricker vatten. Så det är hemligheten liksom, vi dricker vatten, det är ingenting annat. Exakt, ja, jag kände mig så elak mot honom också. Jag bara, jo kom vi dricker, kom. Jäkla alkoholist. Ja visst, ja. Gud, nej men det var roligt, det var roligt. Ja. Nu kommer vi till den absolut jobbigaste. För det är ju min sista nu. Mm-hmm. Min sista. Och grejen är att jag känner att dina, det är ju som historier du har. Det är inte riktiga hemligheter. Jo, man kanske inte ska berätta det så. Så det är ja, det, men det är ju ingenting som men, jag säger till någon. Nej, utan men det är precis. Men grejen är att den här sista. Jag skäms så mycket för den här. Det här vill jag höra. För det här hände i våras. Okay. Och det är ju så att jag blev ju faktiskt moster. Om jag får säga det. Så här, ja, tack. Grattis, tack. Grattis. Min syster fick ett barn, så jag blev moster. Och grejen är då att...
Det här hände i våras då då. För att jag hade personalfest nämligen när jag jobbade på en klubb i Uppsala. Mm. Så var vi på personalfest och jag tänkte så här, nej men jag brukar inte dricka mycket, jag är inte den personen, jag är liksom, jag försöker hålla det så. Men den här dagen så var det så att, ja men de bjöd på öl. Jag dricker inte öl, så jag tänkte, ja men jag blir inte full på öl, utan så jag bara tar en liksom. Dagen efter, jag mådde så otroligt dåligt. Okay. Jag var inte bakis, det vill jag inte säga, men jag var så här seg och bara, alltså jag mådde dåligt. Det var, ja. Jag tror att det var ölens fel. Det var liksom, det var inte, jag var inte, alltså jag var inte, vad ska man säga, gud vad jag stammar. Jag var inte liksom den här nivån utav bakis, utan jag mådde bara extremt jäkla dåligt. Okay. Typ som att jag hade ätit något dåligt. Ja. Jag var liksom så här, ja men magen mådde inte bra. Så i alla fall, min syster var då hemma och hälsade på hos oss, och min mamma och syster skulle åka iväg och köpa blommor. Så de frågade då, skulle du kunna ta hand om min systers barn då? Jag bara, ja men det går bra, självklart. Mm. Så jag låg liksom här inne och så skulle jag gå in. Så jag var inne i vardagsrummet. Så den här lilla ungen då sitter, jag vet inte varför säger jag lilla ungen, men ja. Han sitter liksom, jag bara, ah, men det är väl inte så svårt att ta hand om han är liksom bara några månader gammal. Mm. Så han ligger liksom på golvet där på en liten filt så här, och sen så gav jag han någon liten leksak liksom. Så ligger han där och typ slår den så här. Och sen börjar han liksom låta och slå saker, och jag sitter där så här, alltså min hjärna liksom, det kokar liksom över i mitt huvud, och jag mår så extremt dåligt. Så jag sitter där och bara, du klarar det här, du klarar det här, du klarar det här, liksom intalar mig det här. Och det som värsta jag vet med ungar, det är att de, det unga gör, det är bajsar, kissar och sover. Det är, ja, det de gör, och sen skriker de lite däremellan. Ja, det är typ så den uppfattningen jag har. Men så han hade ju precis ätit, för att han inte skulle skrika när de var borta då. Så de åker iväg och köper blommor. Men han spyr då när han sitter där. Så jag bara, alltså liksom ser det här spyan, och jag bara, nej, du skojar med mig. Så jag bara, ja, går och hämtar toapapper. Så jag tar det så här och torkar upp det här pappret. Eller så. Så grejen var att när jag torkar det här liksom med handen, och pappret i handen då, då sipprar det liksom, det här värmen, liksom, det här som har varit i någon annans kropp, det här varma. Mm. Och sen så liksom, jag tål inte spya, jag gör verkligen inte det. Så jag bara, alltså nej, sitter där, när jag försöker tolka upp det här, och den där ungen sitter där och bara, alltså liksom bara, vad är det fel på dig då? Men alltså verkligen så här. Och sen så bara, den bara, alltså började typ spy, och jag bara, alltså vi sitter liksom båda två och liksom, så jag bara, ja. Så jag tar det här pappret, kastar det. Och då när jag kommer tillbaka, då har ungjäken spytt igen. Och då så klättrar han liksom in i spyan. Men så mycket det, ska han spy? Ja men det, han spyr jättemycket, det hade han spytt två gånger då. Okay. Och det är liksom inte jättemycket, men det är ändå lite. Så. Och det var typ bara såhär vattenvätska. Och jag bara, det var typ lite klump. Och jag bara, det är så äckligt. Så grejen var då att jag drar tillbaka han, så jag, alltså liksom han har klättrat in i det. Så det blir liksom en lång länge såhär med spya. Och jag bara, och så tar jag nytt papper och så torkar jag. Och när jag torkar, då spyr jag själv lite på golvet. Åh, nej. Så det, det kommer upp i munnen, och man kan liksom inte svälja allting. Så jag spyr lite till, alltså liksom bara vätska. Så det kommer ut min spya och hans spya, och ungen ligger där och bara, vad fan håller du på med? Så jag lyfter upp han, tar ett nytt papper så här. Och sen så går jag med han till toa, så jag kastar allt det där och liksom håller på. Så han sitter där och så börjar han ju skrika, och mitt huvud är liksom så här. Åh, så jag bara får panik, och då så här, ja men jag torkar upp det, och jag mådde så dåligt. Och sen så bara börjar jag gråta, för jag hatar att spy, och jag hatar att spy. Ja. Så jag ringer min mamma och frågar, så jag bara, när kommer jag tillbaka? Hon bara, men hon bara, vi har ju, alltså då hade de inte liksom ens, de hade packat in lådor typ i bilen för att åka och kasta det också, när de ändå skulle köpa blommor i samma område. Okay. Så de hade liksom inte tagit sig någonstans, så de hade typ så här, åkt ut ur kvarteret där jag bor. Så de kanske var så här, med 2 minuters bilresa ifrån mig, så de hade kanske varit borta i 5 minuter. Han har bara varit borta i 5 minuter. Men jag tror, under den här tiden hade allt det här hänt, och jag bara satt där och bölade, jag var helt förstörd. Så jag bara la han på golvet igen, och jag bara, nu spyr du fan inte igen. Nej. Så jag la han liksom på den här filten, och så gav jag den, så satt jag i hörlurar. Och så typ så här, lugn musik. Typ såhär delfinhjul eller något där, satt jag på. Så satt jag bara och kollade på så här. Och sen så, ja men jag försökte ta hand om honom. När mamma och syrran kom tillbaka sen, då sitter jag helt likblek i ansiktet på den här filten och bara, ta han. Ta den, jag vill ta vad jag vill. Så jag bara, ta han. Så jag gick in på mitt rum, tog slockna, vaknade 3 timmar senare, och sen var de uppe och jobba. Oh, jag ska tillbaka till det här jobbet. Och jag kan lova att jag var inte den enda som mådde dåligt på jobbet. Det kan jag erkänna efter den här personalfesten. Nej. Men alltså det här, jag bara ligger. Ja, men alltså jag mådde så extremt dåligt. Jag mådde så dåligt. Ja, jag kan tänka mig det. Och så både, jag kan se både du och bebisen stå liksom. Nej, alltså. Gud. Herregud. Ja, gud. Ja, nu fick vi in Kattis illamående också. Det var väl trevligt. Ja, det var väldigt bra. Jag tyckte vi fick en liten skalig blandning. Vi har lite alkohol, lite ungdomsdumheter, och vad var det första jag sa?
Jag kommer inte ens ihåg. Jo, den där hemska grejen som jag var med om. Ja, när du... Men tyckte ni om den här videon? I så fall jättegärna tumma upp den. Tumma upp för det skulle vara jättekul. Ifall ni vill se fler sådana här videos kanske när vi delar med oss utav våra historier. Jag hoppas att vi fick skratta lite innan. Ja, men precis. Att... kanske att Pierre nästa gång får dela med sig av lite större hemlighet. Jag vill liksom veta vad du döljer för någonting. Jag har väl det ena och det andra att bjuda på. Men om ni får höra det, det är en annan sak. Jag vill höra det. Nej, men i alla fall, tumme upp videon i så fall. Är ni nya på kanalen, glöm inte att prenumerera så ni direkt med i glädjestilla familjen. Följ med även på Instagram och Snapchat för att se vad jag är utanför YouTube-rutan. Och är det så att ni vill dela mer utav en historia eller vad som helst, skriv det till mig på Instagram DM. Och håll utkik på mina, alltså, stories på Instagram eller Snapchat stories för att se liksom vad videos kommer. Eller behöver jag någon hjälp, kanske någon Q&A's, whatever. Ja. Jag hoppas ni får en fortsatt underbar dag. Så ses vi snart igen, om inte allt för lång tid. Så jag hoppas ni får en fortsatt grym dag. Och glöm inte tills vi ses nästa gång. Var dig själv, älska dig själv alltid. Och life is good. For life is good. Puss, love you. Bye. Ha det bra.